Jag heter Niklas Andersson och är 4 år. Min mamma heter Pia och min pappa heter Mats. Jag har en lillebror också som heter Bertil. Han är bara 1 år och har precis lärt sig att gå. På lördag är jag ledig från skolan som vanligt. Då ska jag åka och bada med min kompis Lisa. Lisas pappa ska äntligen lära oss att simma. Det ska bli spännande, tycker vi båda två. Min namn är Niklas Andersson and I am 4 years old. Min mors namn är Pia and min fars namn är Mats. I have a baby brother as well, well his name is Bertil. He is only 1 year old and has just started to walk. On Sunday, you will have a Monday from school as usual. You will go betting with my friend Lisa Instra. Lisa's father has promised to show how to swim. We are both very and are looking forward to it.